Vi har också en tredje debattör här i soffan. Det är Räser Örn som är anarkist. Det har vi inte bjudit in överhuvudtaget, men du kommer ändå. Tack, tack. Inga ord efter mig. Får jag säga så här då inledningsvis. Socialdemokraterna har ju länge haft kravet på republik i sitt partiprogram, men aldrig riktigt på allvar drivit den frågan. Vad beror det på? Är ni rädda för hur svenska folket ska reagera, eller? Jag tycker Socialdemokraterna är jättedumma i huvudet. Nej. Nej. Så kan du inte säga. Vi varken fega eller dumma i huvudet. Vi vet inte riktigt hur vi ska ha det bara. Sen är det klart att kungafamiljens popularitet krånglar ju till detta för oss väldigt mycket. Silvia till exempel är ju en strålande drottning. Ja, det måste faktiskt även jag erkänna. Om kungen hade gift sig med Lolita Gråseboben från Repeban, då hade nog fan haft republik, menar du? Såg ni vid senaste statsbesöket Silvias hatt? Den där gröna som såg ut som ett landskap. Ja, Medelpad såg den ut som faktiskt. Med Timrå en liten bit in och Sundsvall ute vid örat. Åh, den var ju så bedårisk. Att någon bara kan sitta här och prata om republik efter att ha sett drottningen i den hatten är för mig nästan stötande. Men jag såg tyvärr inte Silvia vid det tillfället, så jag kan ju omöjligt ha en åsikt. Du har varit i Medelpad. Ja. Och kungen är ju också rar på något lustigt sätt. Han gör ju saker hela tiden och säger saker och håller sig ren och snygg. Hur vill ni nu sammanfatta den här debatten, tycker ni? Ryck upp skiten med rötterna så vi ser vart hönsen springer sen. Det var ett förslag. Kungahuset kostar oss skattebetalare över 75 miljoner kronor om året. Jag bara frågar, är det värt det? Jag bara frågar. Ja, det är det. Verkligen. Annars blir det bara ännu mera pengar över till en massa sossar som åker på porrresor till Bryssel. Det får bli sista ordet i den här debatten. Tack för att ni kom hit. Nu blir det sång och musik. Vi ska få höra varför, eller jag bara frågar, med kanalväljaren.